Ja, kära vänner. Då är det då dags igen. Det är en turbulent tillvaro. Det missar ingen nu längre. Optiken är klar. Det handlar om det största folkbildningsprojektet under planetens historia. Som baseras på en amerikansk stingoperation. Det här är någonting som genomförs globalt. Det gäller även Sverige med andra ord. Och inte ett öga är torrt med andra ord. Nej, det är så sorgligt att vi ska bli av med det här trevliga systemet som har fungerat så väl för oss alla. Ja, eller kanske inte alls. Nej, någonsin. Det är ett gammalt system. Den djupa statens makt sitter i grunden på många länders författningar och lagar. Mm. Systemen är till för att gynna den djupa staten. Så icke minst i Sverige. Vi skriver den 15 juli 2022. Och det är slutet på veckan. Och då minsann, då är det dags för ett fredagsmys. Ja, det är fantastiskt det här, måste man säga. Helt otroligt att se hur det här utvecklar sig. Hur ni utvecklar er. Hur ni utgör den förändring i er själva som gör att förändringen i omvärlden är i vardande. Helt otroligt. Tack. Ni ska ha tack för går på Swish och Patreon. Ni ska ha tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Ni ska ha tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Ni ska ha tack för att ni följer de här underpoddarna. Och vi kommer med en Free People's Movement-format podd imorgon. Och den kommer att gå på YouTube-kanalen som vanligt. Och den kommer väl att hamna på engelska också. Med engelska undertexter. Den här är på svenska nu. Alltså med svenska undertexter. Och den handlar om skuldmättnad. Det är ju det här som ingen vill ta i riktigt. Det här som är själva fundamentet till varför vi ser den politiska utveckling vi ser i vår omvärld. Det är ju för att täcka för att det här bedrägerisystemet faktiskt har verkat och fungerat som det har gjort, och nu försöker den djupa staten komma undan ansvaret. Det har man försökt länge då naturligtvis, men det har gått lite smått på senare tid skulle man kunna säga, och det bygger ju på att det finns krafter som motverkar det här. Det tog det var liksom rätt så självklart kan man tycka, men det är inte riktigt det. Folk vill inte tro det. Folk vill inte inse att de är lurade, att i princip allting är en konspiration, som Kent Werne så förtjänstfullt har uttryckt saken. Tack Kent. Du ska också ha ett stort tack för den sakens skull. Och vi har som sagt, vi är tveksamt inställda om du verkligen gjorde det här frivilligt. Men hur som helst, tack. Ja, och vi ser ju hur de här åtgärderna och insatserna som den djupa staten vidtar blir allt mer, ska vi säga, löjeväckande ihåliga. Det är ingen som tror på det där längre. Alla ser vad det är. Eller väldigt många i alla fall ser vad det här är för någonting. Och det är ju naturligtvis själva syftet med det här. Det är många saker som utspelar sig parallellt. Och skulle det verkligen vara möjligt att det var fallet? Om det här inte var planerat på så vis att det skulle missgynna den djupa staten. För nu kan man konstatera att allting som sker i princip missgynnar den djupa statens syften och mening. Det är ju riktig otur helt enkelt. Och tur, det är ju när
omständigheter kommer till förberedelser. I USA är det ett väldigt liv om en liten flicka i Ohio som blev utsatt för en våldtäkt. Det är medierna som spelar upp det, som var tvungen att fly över till en annan delstat för att få abort. Hon var 10 år gammal alltså. Och det var väldigt många som tyckte det här var väldigt konstigt. Och inte minst de åklagare som inte hade talat om övergreppet överhuvudtaget. Och sen var det ju dessutom på så vis att ja, det fanns ju undantag i Ohio som du behövde åka någonstans. Men istället gjorde man stort nummer av det där. Det har varit lite sådana här grejer i Sverige också med unga flickor som har blivit utsatta för saker. Där så att säga meningarna går isär en smula. Det har varit vissa otydligheter på olika håll. Alltså inte bara ifrån de etablerade mediernas sida i det här. Utan det har varit, även alternativrörelsen har börjat liksom säga massa saker. Det där verkar ju helt uppåt väggarna alltså. Det är vidlyftigheter ska man kunna säga. Motsägelsefulla rackare också. Låter konstigt det där. Låter konstigt. Tänk att det kan bli så ibland. Ja, jag vet inte. Det känns som att det skulle kunna vara planerat att det skulle bli så här. Alltså rent ut sagt. Men det kan ju vara fel förstås. Vi får väl se hur det blir på slutet med det här. Det är många saker som händer nu. Och ja, jag vet inte. Och man kan väl säga så här. Att vi kan väl börja med frågan här hemma. Och lite grann om de här flygplanschaufförerna då som tar tjänstledigt och har lågt förtroende för Försvarsmaktens ledning. Och det kan man ju tycka att det kanske finns fog för. Det kan man ju hålla med om alltså. Det är liksom ingen diskussion. Men å andra sidan så är man väl kanske inte stridspilot och utbildad för det om man inte har vissa ideologiska skäl till det. Då kan man tänka sig. Borde det kunna vara i alla fall. För det måste ju vara ett riskfullt jobb då när det är väl, ja, går av stapeln så att säga, eller när det går till. Konstigt det där alltså. Till hösten kan omkring hälften av Försvarsmaktens stridspiloter komma att ta tjänstledigt eller säga upp sig helt rätt efter missnöjd med den höjda pensionsåldern och den långsamma löneutvecklingen. En av stridspiloterna som SVT varit i kontakt med säger att ledningen var medveten om kritiken i flera år men inte lyssnat på de anställda. Att allt det här mynnar ut i att förtroendet för Försvarsmaktens ledning har blivit otroligt lågt, säger vederbörande här som är intervjuad. Och jag tycker väl det är lite märkligt egentligen, den här lönefrågan till piloter i sammanhanget med de här systemens kostnader och drift och underhåll på det här. Alltså hur kan ens det komma upp på tapeten? De här flygchaufförlönerna, de är ju liksom... Vad är det för sorts pengar i de sammanhangen? Hur kan det ens bli en fråga kan man ju undra. Eller är det så här att det här är upplagt nu för att folk ska tänka efter? Det kan väl inte spela så stor roll. De där pengarna, det är ju... Ja, en flygtimme kostar ju liksom... Ja, mer än vad en pilot har i månadslön liksom. Hur... Flera gånger om liksom. Det är rätt konstigt det här alltså. Det är, och det här som sagt, varför blir man militär för? Är det för lönens skull? Det är ju lite farligt i så fall, för då kanske de bara... Ja, det är bara skicka ett signalmeddelande till flygplanet i fråga eller till den här och säga sen, du får så här mycket lön av oss. Landa nu med dig. Skas. Ja, konstigt. Bort. Så. Men det, jag vet inte. Är det inte konstigt det här? Lite märkligt är det i alla fall. Kan jag tycka. Jaha. Att cirka hälften av stridspiloterna kommer att lämna Försvarsmakten är varken ett hot eller en strejk. Det handlar om personer som har beslutat sig för att gå vidare. Eftersom man tappat förtroendet för ledningen. Det uppgör
Per Martin Sternevi som är ordförande i Försvarsmaktens intresseförening FPI. Det är klart, det kommer att hända, säger han till, det är redan klart, det kommer att hända, säger han till SVT Nyheter. Och försvaret för att bemöta missnöjet från stridspiloterna har flygvapenchefen Carl-Johan Edström beslutat att man kommer att satsa 600 miljoner kronor under de kommande 10 åren. Bland annat kommer man att satsa på ny lönestruktur och undersöka hur man kan hantera konsekvenserna av den förändrade pensionsåldern. Och det där är väl ändå lite märkligt, kan man tycka då, det här med att gå från 55 till 67. Trots allt är det några G-krafter i, eller, det handlar om det alltså. Jag vet inte, det finns väl inte så många yrkeskategorier som så att säga är så pass hårt utsatta för de rent fysiska påfrestningarna som en stridspilot är. Det krävs ju en del så, och är det 67 också för säkerhets skull. Det är ju någonting i det här som är lite fishy, så kan vi säga. Det är lite grann så där. Och, men vi ska inte gnälla för mycket här nu, utan det är ju fredag och vi ska ju ha fredagsmys, va? Och det är naturligtvis fantastiskt trevligt. Och, men vi måste ta lite sådana här tråkiga grejer också, för att, ja, vi måste helt enkelt köra lite sådär. Mm. Det är ju trots allt känsloanslagen som räknas. Det hela handlar om att människor ska förstå det här, få bilden av verkligheten på ett lite annat vis än vad de är vana att bli matade med. Det här är ju det som handlar om att väcka tankar, väcka frågor, göra att människor själva försöker att söka svar på sina egna frågor i det här. Det är själva vägen framåt, och det gör ni jättebra. Ni är som sagt längst fram i det här projektet på planeten, och det beror på att vi sitter så att säga på första parkett i den meningen. Och eftersom det här är ett så stort projekt och sådana figurer som ja, Robert O'Brien, förra säkerhetsrådgivaren för Donald Trump, eftersom han säger att det handlar om det svenska rättssystemet, ja, och vi får ju återkomma och se hur så att säga det svenska rättssystemet dömer till egen fördel kan man säga. Man dömer inte gärna globalistföretagets företrädare för ja, speciella brott. Sådär. Man kan inte muta Karimov. Hon var inte mutbar. Vi kommer ihåg det med fiskögat där. Det var ju fantastiskt. Hon fick visserligen stålarna och Telia fick koncessionerna. Men hon var ju inte mutbar, så en muta kunde det inte vara tal om. Och man undrar ju lite sådär diskret och hur bokförde man det här egentligen? Var det en gåva eller vad var den största... Vad var det för någonting, de här ja, gänget miljarder som det handlade om? Det är konstigt. Men inga, naturligtvis ingen kritik mot det. Ingen kritik alls, såklart. Ja, det här är brösmulor i alla fall mot vad som behöver göras, säger man då Per Martin Sternevi. Och 2016 höjdes pensionsåldern alltså från 55 till 67, och 99 beslutades att piloternas flygcertifikat enbart skulle gälla inom Försvarsmakten. Det senare kan man säga är så här att förr i tiden, för länge sedan då, kanske för 40 år sedan eller 30-40 år sedan, då var det ju många som tog den här utbildningen eftersom den var betald. Då var det visserligen svårt att komma in, men den var ju så att säga betald, man fick lön och sådär innan, från tidigt då. Ungefär man gjorde grundläggande militärutbildning, så GMU alltså, och sen så börjar man den här flygförarutbildningen då, och sen hade man lön då, och sen kunde man kliva rakt ut till ja, reguljärflyget istället då, då kunde man få mer, mycket mer lön. Men det här, och det har man ju reagerat på här nu då efter 40 år då, och bara det är ju liksom lite konstigt. Borde det inte idag kanske upplysnings- eller bildningsnivån hos de här flygförarna, borde inte den vara så pass hög ur ett moraliskt perspektiv att, ja, vad ska vi säga, mat och husrum borde väl nästan räcka, men nej, men principen ändå måste ju vara den att man ska helst inte vara soldat om man drivs av egna nyttomaximeringsintressen. Det är ganska dumt, ungefär som en polis eller sådär. Mm. Eller någon som jobbar i rättsväsendet ska helst inte, eller advokat kanske, det är ett populärt ämne just nu. Vi vet ju inte riktigt, vad kan det här sluta i? Kanske någon har sett någonting i det här
som gör att man tycker att hela det här systemet i Sverige är lite, ja, lite konstigt, lite eljest. Kanske någon form av fögderi måste så att säga införlivas eller införas. Och då det kan väl gärna i och för sig ske då under så att säga lite mer dolda former kan man ju säga, för det inte oroa för mycket innan dess att folkbildningen har nått en tillräcklig utbildningsståndpunkt, alltså, eller bildningsståndpunkt för de här ungefär 20% och de andra 80 följer med. Det är ju så, alltså, de som inte kan sätta ord på sina tankar kommer lite senare in på banan och bollen, alltså, det är bara så. Ja, det är ju märkligt då, för Försvarsmakten säger då att man har förståelse för frustrationen gällande de ändrade pensionsåldern och att de undersöker vilka alternativ som finns för att hantera konsekvenserna av förändringen. Och det är inte så att de här pilotutbildningarna är kostnadsfria för Försvarsmakten, det är de ju inte. Men den här lönedelen, det är ju som en skrattretande liten summa i sammanhanget. Hur kommer det sig att det blir så här? Det verkar ju helt otroligt, alltså. Märkligt, märkligt, märkligt. Eller inte alls naturligtvis. Ja. Och vederbörande pilot som intervjuar här, han ska alltså plugga lite, alltså. Och ja, kommentatorsfälten nappar direkt och man får inte underskatta egennyttan minsann, va? Nej, det får man minsann inte göra i de här sammanhangen. Det är det mest svenska av allting, alltså. Det är ju så. Och det är ju som sagt det bästa sättet att få svensken att säga nej till en miljon, det är att säga att alla andra också ska få en miljon. Frågan om du vill ha en miljon, alltså. Ja, säger de då. Men säger man att alla andra ska få en också, då skitsamma liksom. Ja, ja. Jaha, och som sagt, Amir Amdouni blir kvar i häktet. Hovrätten avslår överklagande. Det handlar om de här advokaterna som har på något vis interagerat med kriminella nätverk. Och det här är mycket speciellt faktiskt. Och det ska man tänka på när man tänker på det här med att det handlar om det svenska rättssystemet, alltså. Och man får nog säga så här, om det här sker parallellt då med jordens genom tidernas största stingoperation och det handlar om det svenska rättssystemet, då är det ju vad det är liksom. Och nu är det så här också att ja, Thomas Olsson, advokaten, är med i den här bilden och då kan man nästan vara säker på att det handlar om att skapa optik kring det svenska rättssystemet. Det finns inte så många advokater som borde vara kända för sin vandel och handel, men det finns några stycken och Thomas Olsson förefaller vara en sån. Det finns en här Samuelsson också som ofta hamnar i konstiga sammanhang på grund av det där. Men otadliga faktiskt, för annars hade de inte, då hade det gått på patrull, det är alldeles säkert, alltså. Och vi kan nog vara ganska så säkra på att det finns skådisar i det här, alltså. Det här folkbildningsprojektet, även för svenskt vidkommande. Och det handlar om att exponera den djupa staten och skapa optik kring vad är det här egentligen? Vad är det som har varit? Hur kommer det här sig? Och då handlar det ju inte bara om att peka ut ett gäng, ja, moraliskt skitnödiga advokater. Det finns ju många som helst advokater. Det där är lite udda, kan man nog minst sagt, eller milt uttryckt, säga om den saken. Och så kan vi vara säkra på att det här med geofencing och spatial data, det finns med i den här ekvationen. Lite grann som det har att göra med den här Enkron-chatten och sådär. Och det är ungefär som med Bill Barr och med, ja, en rad andra förmågor i amerikansk politik och i det amerikanska rättssystemet. Och det måste spelas roller, det måste spelas teater. Och fällan kommer slå igen runt det svenska rättssystemet och väldigt många kommer att hamna på fel sida om staketet, vad det här lider. Det är liksom ingen diskussion om den saken, så är det bara. Vad är det för lagstiftning då
som vi har att rätta oss efter i så fall då. Om det är så att Sverige ingår i det här geopolitiskt koordinerade folkbildningsprojektet som tar sin grund i den här stingoperationen som har att göra med valet i USA. Och som vi har sagt, och det kommer någonstans ifrån Ukraina och det här och började. Och sen så kommer en stor våg från väster och så kommer ljuset från öster. Solen går upp där ofta. Det kan vara så. Det kan vara så. Vi får se vad det blir. Som sagt, med lite dramatiska fritagningar och försvinnanden på det här så blir det nog party vad det lider. Techjättarna, det moderna krigets stridsvagnar. Eller ska vi säga indirekta eld. Ja, för att hålla oss till gammal militär terminologi. Slagfältets drottning. Ja. Techjättarnas värde utan bottar. Hur går det egentligen för Twitter? Senaste halvdygnet så har det väl inte gått så där jättebra, va? Har det gjort det? Det har till och med gått så dåligt så det är tveksamt om man ens kommer in på Twitter på biltelefon. Jag gör det inte i alla fall, det är helt säkert. Ja, konstigt det där alltså. Mycket märkligt. Influencers om det nya flödet. Det här nytt flöde då i hos de här techjättarna i många fall. Det är andra algoritmer. Men som sagt, utan de där bottarna så blir det ju lite knöligt. Är de här så vansinnigt populära? Bloggaren Kissy där med 310 000 följare. Ungefär 3% av Sveriges befolkning. Jag har ingenting mot Blondinbella, för hon hade ju 50 miljoner om dagen. Eller sådär. Ja. Och kanske var så. Man får nog se liksom proportionerna lite där för att förstå hur det här egentligen ser ut och fungerar. Och då måste man ta det här i väldigt små bitar, för annars blir det alldeles för mycket. Då kvävs folk av storleken på tuggan av elefanten helt enkelt. Ja, att vara influencer på andras plattformar är lite som att vara cirkusartist alltså. Ja, det är ju det. Schamaner, estradörer, opinionsbildare och så vidare. Är det rimligt att tro att de här techjättarna som är skapade och så vidare av underrättelsetjänstkollektivet inte har haft som syfte att gynna den djupa staten? Är det verkligen rimligt det? Är det trovärdigt att man inte har använt de här techjättarna för att fördumma människor? Problemet kom ju när människor använde de här plattformarna för att kommunicera med varandra på horisontalplanet. Då blev det ju katastrof. Ja, det blev helt fel alltså. Vad skulle man göra? Man kunde inte stoppa det liksom. Det blev ju så dumt bara, allting. Ja, det här med Edward Snowden och Admiral Rogers. Det där är ju vad det är helt enkelt. Swedish Kings of Cyberwar. Hur hänger det här ihop egentligen? Det är ju väldigt märkligt. Eller kanske inte så märkligt om man bara sätter sig in i det lite grann. Och så svårt är det inte. Det kan alla klara av. Helt säkert. Ja, och de här influencers då, de tjänar fantastiska pengar. Och folk vill bli influencers och så vidare. Ja, folkbildning kanske vore en bra grej att hålla på med. Hjälpa andra människor att förstå vad det är som sker i omvärlden. Och varför utvecklingen har det utseende som den har. Det är kanske en bra grej. Kanske. Ja. Jaha, iranska UD kallar upp Sveriges ambassadör. Så här lite hastigt och lustigt. Inte så hastigt och inte så lustigt. Och faktiskt totalt förväntat. Men det kom ju inte som någon överraskning alltså. Och det kom ju verkligen som en överraskning för ingen alltså. Beslutet kommer efter att iranien Hamid Nour dömts för grovt folkrättsbrott och mord för sin inblandning i massavrättningarna på Gohardasht-fängelset i Iran 88 då.
1988. Han dömdes till livstidsfängelse av Stockholms tingsrätt på torsdagen. Enligt domen ska Hamid Nour ha fört fångarna till en dödskommitté som beslutade om avrättningarna och har fört dem till platsen där de dödades. Även den iranska ambassaden i Stockholm kritiserar domen och kallar den för grundlös och politisk enligt Sveriges Radio. Rättsprocessen har varit omfattande och väckt stor uppmärksamhet internationellt. Hundratals personer firade domen mot Nour utanför tingsrätten efter att domen fallit. Exakt hur många politiska fångar som dog i Iran 1988 är inte känt. Men enligt bedömarna kan det vara mellan 3000 och 30000. Okej. Det var främst personer som tillhörde oppositionsgruppen Folkets Mujahedin och vänsteranhängare som dödades. Och jag vet inte vad man ska säga här egentligen. Men det låter ju lite grann som att man, det ligger i farans riktning att när det gäller de här domarna som svenska rättssystemet strör omkring sig så här alltså. Det är ju lite sådär att man kan väl konstatera att det svenska rättssystemet har en förhållandevis lättsinnig moralisk hållning i de här sammanhangen. Och företrädesvis så lutar det alltid dit rullar. Så kan vi säga. Och det är väl inte ovanligt kanske att just de här folkrättsbrottshistorierna, vi tar med Lundin och sådär, och det går lite dåligt sådär och med utkräva ansvar och sådär. Det går lite sekt alltså. Och möjligt kan det vara så att man har noterat det i omvärlden. Och ungefär som Robert O'Brien noterade där det handlar om det svenska rättssystemet. Och att man här i Sverige kan gömma sig bakom rättssystemet när man begår folkrättsbrott utomlands. Medan vi å andra sidan är jävligt pigga då på att agera, så att säga, rättsskipare när det ska gynna svenska. Globalistintressen. Men är det inte konstigt hur det blir ändå alltså? Det är dags för lite själslig utveckling. Det är dags för lite självbildsrevision helt enkelt. Den knackar vår dörr nu alltså. Jag hör knackningarna hela tiden. Det är någon som vill in alltså. Det är så det är alltså. Befolkningssjälen rister och skälver i sina grundvalar som består av en brulépudding i en mikrovågsugn. Alltså det börjar bli lite skakigt här nu. Ja. Sådär. Och upp ur hålen på Estonia då kan vi konstatera att estniska premiärministern Kaja Kallas har just avgått. Alltså, och det är ju då följer på då hack i häl då på tillkännagivandet om att Mario Draghi försöker vika av in på egennyttans väg och klara arslet så gott han kan då från en ganska så påtaglig stolgångsockupation. Och det där, ja, nu sa ju presidenten nej till Draghi, men det hände samtidigt alltså. Är det vanligt att och Boris Johnson avgick ju häromdagen då. Men han spelar nog mera för att vinna vad de här gör. Men det ser ju värre ut naturligtvis. Det gör det ju. Det är ju lite speciellt. Shinzo Abe, han blev mördad också där. Eller om han blev mördad. Det är ju kanske delade meningar om den saken. Men whatever i alla fall. Det är en symbolfigur för det här. Tidigare han hade sin farfar där, eller morfar var det. Så där, så hade han gropan och allt det här. Vi har pratat om 100 gånger. Det rullar dit det lutar, och som sagt, det går ju inte att alla bara tänker på sig själva när det här osänkbara skeppet nu sjunker. Alltså Mario Draghi, han får kvarstanna på platsen eftersom presidenten avvisar hans då avgångsförsök där. Ja, det är lite tjusigt kanske. Det kan man tycka. Jaha, i Dagens Juridik idag. Regeringen vill stoppa nya konfessionella friskolor. Och det kan man ju tycka verkar ju ganska så logiskt att man ska hålla sig inom ramen för samhället i övrigt. Det måste väl ändå vara meningen.
Hur kommer det sig att man har så här godkänt den här typen av... Ja, naturligtvis är det vinstmaximeringsintresse som är en helig kalv, en gyllene kalv i det här landet. Ja. Och etableringsstopp för fristående skolor och fristående fritidshem med konfessionell inriktning införs alltså. Och dessutom föreslår att befintliga fristående verksamheter ska stoppas från att utöka verksamheten med konfessionell inriktning alltså. Vi ska ta tillbaka den demokratiska kontrollen över skolan, säger skolminister Lina Axelsson Kilbom, socialdemokrat i ett pressmeddelande. Ja, regeringen hänvisar till Skolinspektionen som uppger att det finns brister på vissa fristående skolor och konfessionell inriktning som bedömts som allvarliga. Och det kan man väl tänka sig, att det här med lika värde och man inte ska börja med att se saker i termer av indelningar först och främst, det skulle man ju kunna tänka. Kanske skolan skulle vara en samhällelig angelägenhet helt och fullt. Alltså kanske den ska hållas utanför den typen av indelningar. Ungefär som rättssystemet, den polisiära verksamheten, den militära verksamheten och så vidare. Det kan ju finnas en poäng med det faktiskt. Mm. Det är nog bra att tänka på det så där lite grann numera. Jaha, och Liberalerna vill se krav på rutinerade advokater i grövre brottmål i dagens juridik för en stund sedan också. Och det kan man ju kanske finna en viss mening i, för om man säger det lite blygt alltså. Men det är ju trots allt så här att oseriösa aktörer, vad är det för någonting då? Ja, det är ju de som pysslar med enskild nytto maximering i någon form av excess då. Alltså överdriven. Mm. Men det ligger ju ändå i sakens egen natur. Det handlar ju om att då ska ju man så att säga definiera så här mycket enskilt nyttomaximerande får du vara individen. Mm. Det verkar jävligt konstigt alltså. Det verkar liksom vara... Ja. Vi måste nog vara bättre och klara ut det här med syfte och mål med verksamheten. Och sen får väl vederbörande så att säga ta ställning till om huruvida det är någonting man fortfarande är intresserad av eller inte. Det verkar helt tokigt att gå någon annan väg. Sådär. Ja. Men ett litet de välkomnar i alla fall advokatsamfundet föreslagna höjning av maxtaket för straffavgifter, men anser att det brådskar och ta till fler och konkreta åtgärder för att komma åt de här oseriösa aktörerna. Och ja, vad ska man säga? Jag sa Donald Trump, han sa väl att det fanns väl ingen advokat som kunde motstå lite berömmelse och en hel del pengar. Mm. Ja, men så alltså. Vad hette han, den här creepy porn lawyer, va? Mm. Hon fick köra på billiga strippklubbar och han klodde henne på stålar. Ja, alltså där. Ja, ja. Det är ju som det är alltså. Liberalerna vill också se inrättandet av ett centralt tidsrapporteringssystem för advokaternas kostnadsräkningar. Ja, man kan väl säga så här, om det är samhället de ska bestrida de här kostnaderna, alltså betala, är det fullkomligt orimligt då att man har så att säga ett kostnadsunderlag som i alla fall kan misstas för att vara seriöst? Och då kommer den omvända frågan naturligtvis, hur kommer det sig att det inte infördes från början? Tänkte man då att advokatyren som sådan, det var liksom, varför hette det brännvinsadvokat för? Det finns väl ingen som har haft närmare kontakt med det skråt som inte har klart för sig att de är bara människor som alla andra. Att det här är någon form av moraliska föredömen. Men, alltså, kiss my ass. Alltså det, ja, det där är ju fantastiskt alltså. Hur fan har det fått gå klart? Ja, det kan man fråga sig. Kan det bero på att systemet som sådant har medgivit det? Och att det är så jävla ruttet och dåligt. Kan det vara därför? Kan det vara av någon annan anledning?
Kanske var mer rättmätig ska jag formulera frågan. Det är inte jag så säker på faktiskt. Ja, sådär. Jaha, och som sagt, det där är ju väldigt konstigt, det här i USA. Och man kör det här med 10-åringen som blev gravid, alltså. Det är Ohio där. Så här hemma händer ju konstiga saker med små flickor också. Mm. Ja, det är märkligt. Det är märkligt, faktiskt. Ja, det fattar saker. I USA har vi då... Ja, den... vad ska vi kalla henne för egentligen? AOC är väl så att säga arbetsnamnet på henne. Och det här med latinogrupperna. Och häromdagen så var det väl så att någon jämförde någon sån här grupp med tacobröd var till frukost. Va? Var det inte så? Mm. Men det var ingen hit. Nej, det var det inte. Mm. Och nu har vi den här Ocasio-Cortez. Alltså, nu är hon arg alltså. Undrar om det här med polisen i Kapitolium. Mm. De öppnar ju dörrarna. Säger hon ju rakt ut nu. Och det ser inte så bra ut. Hon är ju demokrat. Och de som håller på henne, de yngre generationerna, de kommer ju naturligtvis tycka att det här är inte alls lyckat. Vad fan är detta för skit liksom? Ja. Oh. Vad kan det bli av det här? Vad kan det bli av det här? Det är uppenbarligen att det är väldigt, väldigt motsägelsefullt när det handlar om de här partikulisserna. Det är bara så. Här i Sverige gör då Sverigedemokraterna upp med en vit bok alltså. Mm. Vad sägs om att göra upp med frågan om att bankernas pengar styr en ekonomi som kontrollerar politiken? Mm. Folkbildningen i det. Skulle det kunna vara något? Vem ska göra den då? Ska vi andra göra den? Och sen så... Ja. Så tar det där jävla gänget och skaffar sig ett par höga löner. För... Ja. Vilken nytta då? Mm. Sätta stopp för de migrationsrörelser som skapas av samma globalistintressen som de kategoriskt vägrar att kritisera. Är det seriöst ens det här? Är inte det här riktigt jävla marknadsgyckel nu? Det skäms inte. Ja, ja. Och sen blev det ju som det blev det där med Wisconsin i USA alltså. Och om nu underlivsporslinet förlorade valet i Wisconsin alltså. Mm. På grund av valfusk, och det är fastställt i Wisconsins högsta domstol att det är på det viset. Vad händer då? Vad kommer det att leda till för utveckling? Vad för det med sig egentligen? Vad innebär det? Ja. Det var ogiltigt med de här valurnorna, om vi säger så, poströstlådorna. Mm. Det stred mot konstitutionen, det stred mot deras vallagar. Mm. Blir det här bra då, tror jag? Kanske det finns fler som de används på. Ja. Kanske finns massor med sätt som det här går att belägga på nu. Mm. Man väntar på någonting, man väntar in någonting. Donald Trump sa häromdagen att han kanske måste fatta ett beslut här nu. Ja. Eventuellt tidigare än man hade tänkt sig. Mm. Ja, det är nog svårt att tro att han tänker kliva på för januari. Det är det nog. Mm. Frågan om man hanterar tiden fram till dess. Om de börjar säga att Joe Biden har fuskat redan nu. Då är det ju som det är. Naturligtvis. Och hur hanterar man då det? Mm. Vilka är det egentligen som håller i trådarna i det här? Han Donald Trump är ju inblandad alltså, så är det ju. Men mer då?
Den där Mark Milley. Han är väl med han också antar jag då. Han är ju JCS-ordförande. Alltså Joint Chief of Staff-ordförande. Generalstabschef alltså. Mm. Normalt sett så är det ju då. Om underlivsporslinet hade varit mer än resident. Så hade det ju varit först då presidenten och sen försvarsministern och sen Milley då. Nu är det inte så. Mm. Ja, han sitter ju så där till alltså hans son där Hunter Biden, det är ju inget vidare helt enkelt. Det blir bara värre hela tiden alltså. Mm. Mm, han tycks mest sugen på att bunda och spela in porrfilm. Oh. Fingla iväg med andra staters eller länders statskassor mer eller mindre ansenliga belopp i alla fall. Sådär. Det kan man ju tycka är lite sådär att ingen har sagt åt honom att vi får inte hålla på sådär, men ändå har de inte gjort det alltså. Och sen kommer den här laptop från hell upp alltså. Ja, oh, det är ju inte bra. Det är det ju inte. Det är ju riktigt dåligt helt enkelt. Ja, faktiskt. Och ja, det är ju lite speciellt överlag nu det här. Får man säga. Och för 5 månader sedan så var Tyskland det första land som fick mod att bryta sina band med rysk energi. Och ja, det här var inte så snällt mot hela Europa alltså. Och det här har ju lett till då att som återverkningar då att flera av de här stora gasbolagen har börjat falla mitt, för gasen kommer ju ursprungligen från Ryssland alltså. Och nu vill alltså då tyskarna på fullt allvar då försöka komma upp i alla fall teatermässigt då, eller i folkbildningsprojektet då, vill man då få Finland, täta Finland helt enkelt, de som har så mycket pengar, och rädda då den tyska ekonomin. Det är ju två stycken helt jämbördiga parter ur en ekonomisk synvinkel alltså. Eller hur? Nej, eller kanske inte. Och det borde ju finnas åtminstone 2 finnar eller ett par stycken till kanske som begriper att nu är Anatolijainen ändå sen. Ja. Det här blir ju inte så bra alltså. Det här blir ju fan rätt så dåligt rent ut sagt alltså. Ja. Jag vet inte. Faktiskt, det är mycket, mycket märkligt alltså. Faktiskt får man nog säga. Och ja, nu behöver alltså den decimerade tyska ekonomin en frälsare, och Tyskland har funnit den, alltså frälsaren i Sanna Marin alltså. Fantastiskt alltså. Hon har stor koll på det här med den djupa staten, verkar det som alltså. Ja. Jag är inte säker på att det här är. Ja, men å andra sidan alltså, Finland har ju alltså lallat på rätt länge då, ungefär såna, ja, jag ska säga Axel Oskar, men Bo Jonsson Grips dagar då, och verkar fortfarande inte ha fattat någonting i de här sammanhangen alltså, utan man tycker att Mannerheim är en rätt käck kille trots att han var ihop med, ja, Gertrud Wallenberg då, Gertrud Kalle Wallenberg och så alltså, slutet där då, ja, och fick påhälsning på födelsedagen av Adolf Hitler och så vidare, och beställa Polaris och hejå. Mm, jag vet inte, ja. Ja. Det har blivit så illa i alla fall att Deutsche Bank har bekräftat att Tyskland är på väg in i en lågkonjunktur, och det betyder att många och välkända företag nu också står på spel alltså, och ett sånt företag är ingen mindre än den tyska gasjätten Uniper alltså, och ja, faktiskt. Företaget var i en redan extrem ekonomisk nöd, och det här kriget förvärrar alla återhämtningsaspekter av företaget alltså. Och vad ska man säga? Det är ju, ja, det är väl dags att
finnarna lättar på lädret helt enkelt i det här sammanhanget. Det är klart alltså. Eller kanske inte så klart alltså. Tyskland alltså uppmanar finnarna att hjälpa till med att rädda Uniper. Enligt Reuters har den tyska ekonomiministern Robert Habeck bett Unipers huvudägare, det finska statliga energibolaget Fortum, att bidra till Unipers räddning. Vem är det som styr det där Fortum då? Är det verkligen finska staten då? Är det så tro? Ja, undrar det är jag. Ja, när ekonomiministern Robert Hardback svarar på radion Deutschlandfunk deras fråga då, så säger han så här, alltså det Uniper alltså, tillhör någon som är solvent och kan ge stöd, så det är rätt att överväga modeller där ägarna också har en skyldighet. Och jag vet inte om det här ligger inom ramen för enskilda vinstmaximeringsintressen. Och det måste man väl ändå säga att den finska staten utomlands i det här sammanhanget sätter sig i en lite dum situation alltså. Vad sägs om att stater kanske inte ska äga bolagen? Och det här jävla kladdandet har vi sett förr alltså. Vi känner igen det här. De här går ju ofta igen, de här frågorna i svensk politik, och vi har Göran Persson ett par gånger, och vi har ju lite sådana energiaffärer med moddan och så. Visserligen sitter hon ju ihop då med den här nuvarande energiministern Granholm där var i USA. Men det känns som att de här grejerna är ganska så sent tillkomna. Det känns som att det skulle kunna vara riggat just för att skapa en optik. Ungefär som det här med de här två advokaterna som har dömts till fängelse och inte kommer släppas. Alltså. Det där är ju lite konstigt. Inte för en dom i så fall har vunnit laga kraft som pekar på att de ska släppas, alltså, men inte annars. Det är märkligt. Skulle hela den här grejen kunna vara så där arrangerad inom ramen för den här stingoperationen, alltså att de lyder under amerikansk juridik. För uppenbarligen är det ju så att det pågår en stingoperation. Det har man ju så att säga kunnat konstatera nu, även om man inte begriper så mycket, så kan man konstatera att när Durham kallar vittnen nu då i 30-tal, så ja, det här har ju hållit på länge alltså. Riktigt jävla länge. Donald Trumps presidentskap var bara att ställa pjäserna i ordning för det som skulle komma sen. Nu är det. Så var det. Men det kunde man inte ta så tidigt. Det hade naturligtvis inte gått så bra. Det går knappt nu ens. Jo då, det gör det. För oss går det bra i den meningen. Ja, det här samtalet från herr Hardback då, så det är inte så populärt överallt och absolut inte hos Fortum då. Den finska aktieägaren i Uniper avvisar uppmaningen om att hjälpa till med att rädda det krisdrabbade företaget. Fortums vd Markus Rauram påminner i ett e-postmeddelande i Tyskland om dess skyldigheter. Uniper lämnar sin räddningsansökan eftersom det finns en rädsla i företaget att förluster på grund av minskad leverans från Ryssland och skyhöga gaspriser kan nå 10 miljarder euro i år alltså. Men Tyskland vill att Finland ska rädda Uniper eftersom den tyska ekonomin för närvarande är ganska dåligt alltså. Och Uniper är viktigt för tysk ekonomi. Ja, och de är ju inte precis jämnbördiga i de här sammanhangen, så det blir ju lite så att säga lyteskomik eller ett löjets skimmer över det här nu. Och det är ju liksom meningen, det ska ju vara over the top. Folk fattar väl för fan att ett gäng skogsbönder i Finland kan ju liksom inte hantera Tysklands ekonomi. Det går ju inte. Det tror väl fan det liksom. Ja, men det gäller ju att Tyskland så att säga får mothugg i det här ordentligt, och det får de ju nu. Och det är klart att det när det kommer till plånboken, så är ju skandinaver alltså. Så är det, och det måste ju tas den vägen. Och så länge folk inte lider, ja då blir det som det blir alltså. Evo Morales, han pratar ut om Storbritanniens roll i den här kuppen
öppen då. Och frågan är vad det här är egentligen. Om inte den ligger inom ramen för den här stingoperationen för att kunna exponera en massa saker. Evo Morales, han är nog tämligen väl förfaren i kokainhanteringen. Får man nog anse som kokabonde. Han har en aning om vad det är för någonting i alla fall. Man kan nog räkna ut lite grann också. Och när han fick tillgång till underrättelsetjänster och såna här grejer så... Ja, måste det ha blivit intressant kort sagt alltså. Det måste ha blivit. Kanske lite smått fantastiskt intressant rent ut sagt. Helt trevligt alltså. Ja, det var då jag insåg att industriländerna bara vill ha oss latinamerikaner så vi kan garantera dem deras råvaror. De vill inte att vi ska ge oss själva mervärdet. Det finns länder där det med sin statspolitik alltid har en mentalitet att förtrycka, isolera och fördöma. Förkasta systrar och bröder som talar om sanning och försvarar livet och försvarar mänskligheten. Jag accepterar inte det här. Morales menar att information och kommunikation för folket som inte har en röst är den viktigaste frågan idag. Han arbetar för närvarande att bygga upp oberoende medier i Bolivia. Och man får väl säga som så att kanske det fanns en poäng med att han inte skulle så att säga bränna sig i det här alltså, utan det kanske måste in lite andra krafter, och då får man infiltrera den djupa staten i den ändå. Det är ju ingenting som man så att säga gör på vecka och två eller två sådär, utan det här har ju naturligtvis planerats sedan oerhört lång tid tillbaka så, och sen får man då så att säga ta det här vidtaget med mått och steg efterhand, och när parallella utvecklingsförlopp ger så att säga utrymme för synergieffekterna, ja, om man korstablerar det här då. Så. Och det kan man ju tänka sig att det kunde ju någon ha räknat ut kanske, möjligen. Ja. Och man kan säga så här att jag tror inte vi hade hamnat här om det inte var planerat. Men jag är helt säker på det faktiskt. Jag kan garantera att det är så. Helt jävla säkert. Ja, Morales menar nämligen, det här är konstigt alltså. Morales menar att information och kommunikation för folket som inte har en röst är den viktigaste frågan idag alltså. Mm. Ja, det där ska man kanske tänka på. Vad trevligt det skulle vara om folket hade sina egna mediekanaler, säger Morales. Det här är utmaning som folket har. Denna media vi har som tillhör imperiet eller högern i Bolivia, så är det hela Latinamerika, och vi kan ju trösta sig med, om det är ju knappast en tröst i och för sig då, att så är det på fler ställen skulle man kunna säga. Den här då, ja, hydran då, det vi ska kalla den för, den försvarar sina intressen, och de är aldrig med folket de intressena, det är alltid enskilda nyttomaximeringsintressen. Konstigt alltså. Kommunist! Ja. Så där ja. Mm. Det är lite sådär alltså. Ja, det där är väl lite som det är alltså. Kort sagt alltså. Och det här med smugglingen och så vidare, det där är ju lite udda så. Mm. Underrättelsekollektivets roll i de här sammanhangen. Ja, det är inte så seriöst skulle man kunna säga. Det är snudd på helt jävla oseriöst alltså. Och ja, man har naturligtvis lagt rabarber på naturresurserna så mycket man kan i Bolivia. Därför är det oerhört fattigt, fast det är enormt rikt på naturresurser. Ungefär som Norrland. Mm. Lite samma sak. Och det märkliga är att det är samma intressen som är etablerade både i Norrland och i Bolivia. Och undrar vilka det är egentligen. Vilka sitter egentligen på blodomloppet? Vilka sitter på det centrala nervsystemet? Vilka sitter på mineralutvinningen? Mm. Och så vidare. Kraftförsörjningen. Mm. Telekominfrastrukturen. Mm. Jaha. Det är de ja, igen. De som är så bra som de politiska partierna säger. För de kritiserar ju aldrig dem. Nej. Det verkar vara upp till andra intressen att komma med den typen av kritik. Mm. Mm. Undrar om det amerikanska utrikesdepartementet, amerikanska justitiedepartementet, SEC, IRS. Mm. Har delar. Eller helt. Eller till delar är medvetna om de här sakerna. Kan det vara så?
Kan den amerikanska militären veta det här, känna till det här? Ja, han var ju fantastiskt alltså. Men det var ju snällt av han Milly att åka till Sverige ändå. Det var ju snällt vänligt av honom. Sådär. Ja. Vi får väl se hur det fortlöper. För det kommer det att göra alldeles säkert. Ja, och så kommer Jan Kenneth då. Eliasson in i bilden här och börja prata om 9-11 och spelet bakom kulisserna under de dramatiska år som följde där. Och redan på 90-talet, eller kanske snarare på den tiden han tilltalades Kenneth en gång i tiden då, och innan han tog namnet Jan då, så har den moraliska sneseglare lyckats med konststycket och trampa så snett så det bara har varit möjligt. Alltså, han har kladdat på fler kärringar än vad man kan föreställa sig faktiskt, i tid och otid. Alltså, det var ett evigt jävla snack om det där på 90-talet. Men lika fullt har vederbörden haft en för många svårförståelig befordringsgång, så vi kan nog anta att det har funnits både säckar, eller ja, säckar inblandade före det dök upp påsar i det här alltså. Och varför blev han särskilt sändebud för demokrati och ekonomiutvecklingsfrågor i Ukraina tillsammans med Carl Bildt och Göran Persson, allvarligt talat alltså. Är inte det ödets bittra ironi? Jo, det fattar vem som helst alltså. Det är ju tralljökarnas tralljökar i det här, naturligtvis. Det är ju liksom, ja, den lätt pompöse glesbygdstarsan från Vingåker, eller Vingåkers Machiavelli då, som man fick heta en gång i tiden när det var inte så populärt, man kallar han för det, men det var många som tyckte det var välförtjänt alltså, helt enkelt. Carl Bildt behöver hans förklaras med sina förehavanden i Lundinsfären och utvinning av mineraler och grejer i restjugoslavien och för olika förehavanden på den afrikanska kontinenten där med ja, oljebolagen och för all del de här små bolagen som tog hand om koncessionsrätten och skötte själva mutandet där i det där. Hur var det egentligen nu med de här historierna med den här narkotikan som finansierade sådana här utvinningskoncessioner? Hur var det med det där egentligen? Det kom inte heller kommit upp riktigt. Kanske det är på gång va? Det såg ut så här. Det verkar ju vara lite på G igen här. Det är mycket speciellt. Det är väldigt, väldigt många olika perspektiv som konvergerar nu här. Vi är tillbaka på kurs mot ja, den inflektionspunkt där självbilden kommer ta sin tribut på den svenska befolkningen. Det bryter liksom igenom skalet. Det går inte att dölja sig längre. Ljuset från verkligheten når de mörka, skumma vrår som svensken i gemen bär på. Den ihåliga själen. Oron, stressen. Ångesten. Ja, jag vet inte egentligen om man ska säga så mycket om Jan Eliasson så till vidare. Men det här med att han tar upp det här med Al Gore och valet där med George Bush. Och det här krånglet som var. Och det var väl lite märkligt det där, men var det inte så? Och högsta domstolen fastställde det där. Det måste ju ha varit så att det där måste ju någon ha upptäckt alltså. Det kan ju inte Jan Eliasson varit själv om att upptäcka det här. Det är så spantad är han inte helt enkelt. Han är ingen stjärna. Han är nog snarare en rätt så medelmåttig typ skulle jag säga. Eftersom man är i det här systemet och inte bestämmer ett skit själv. Utan man gör som man blir åtsagd. Han får nog se som tämligen medelmåttig ändå. Det är nog svårt att se som någonting annat. Man kan väl lysa handen på hjärtat också. Det blåser i snålt och det är äventyrligheter på gång. Alltså då,
man säger så här, ställer man upp de där, eller den där trion alltså. Det är ju ingen anfallskedja om man säger som så alltså. Det är inte i motgång kliver ledaren fram. Däremot så kan man tänka sig att alla tre har liksom en lite, det är lite står eller lite som en är eller en aura kan vi säga, eller kanske till och med en corona i tiderna som dessa av förräderi, dubbelhet, rädsla. Det luktar på långt håll. Det är tydligt vad det är för typ av människor. Hur de är disponerade rent moraliskt. Hur deras känslomässiga kompass ser ut. Inte så pjåkigt för en arbetargrabb från Vingåker, sa Göran Persson. Om sin egen materiella resa. Ja, vilket jävla uttalande för någon som har gått i bräschen för solidaritet och broderskap. Jo, men tjena liksom. Han måste vara... Ja, den spontana reaktionen var, nu jävlar är det någon som har kniven i ryggen på honom alltså. Vem såg det här oskickliga alltså? Nej, jag vet inte. Men jag vet inte. Det kan vara som det med den saken. Ja, mycket är det som händer och det är ju fantastiskt som sagt. Och imorgon så kommer vi med det här Free People's Movement-formatet med ett klipp om skuldmätnad. Och vi måste ju bredda den delen här och nu. Och som ni vet så är det ju ingen som gör någonting förutom vi i det här. Det är en del som säger att de gör någonting i det här. Men det här med att förklara någonting egentligen av någon mer sammansatt natur, det kan man säga, det är rätt så torrt. Det är tunt på den fronten alltså. Så det är ett antal som har lärt sig repetera, men ja, det sitter liksom inte på det sättet i grunden. Det ser man ganska snart när man ser diskussionerna. Och vi måste bli bredare i den delen alltså. Jaha, och nu har man gjort undersökningar då i USA och visar då att republikanerna kommer att vinna, ja, både kongress och senat i november. Och det innebär då att både medierna och demokraterna kommer liksom drabbas av en massiv härdsmälta. Senast då alltså. Senast då. Det kan ju vara så att det blir aktuellt med ett militärt fögderi på bred front. Eller då kanske bara nationellt i USA. Vi får se hur mycket skit och jävelskap som kan dyka upp längs vägen. För de kommer ju naturligtvis inte, de här människorna som har betett sig så jävla illa. De kommer inte bara lägga sig med platt på ryggen, alltså med magen och armarna eller halsen i vädret och ge sig. Va? Så kommer det inte att bli. De kan inte förlåta sig själva. De kan inte föreställa sig att någon annan kan förlåta dem. För de andra vet ju inte ens vad de har gjort. Nej. Och det vet de själva. Så det är ju liksom inte nära ens. Det är inte på banan för det. Och ja, det är ganska så stora förändringar som kommer ganska så plötsligt. Alltså vi snackar alltså ett par månaders intervall här alltså. Och det här är ju jättestora saker. Största sakerna som har hänt. Och tittar man på det geopolitiska läget nu över ett bredare spektrum, då kan man konstatera nu att det är väldigt många som, ja, länder som i princip är ledningslösa alltså. Det hänger någonstans i något jävla vakuum alltså. Det är ju så. Här har vi konstiga generalstabschefer som presenterar
det som ska föreställa statsledningen i alla fall. Ja, för fartygschefen på marinkårsfartyg. Ja. De som svär den här eden då. Semper Fidelis. Mm. Det är konstigt det där. Är det inte det? Är det kanske inte är så konstigt. Jag vet inte. Du hade den där flaggjäveln också. Kastellet. Just det. Och de här jävla tunnlarna. Överallt alltså. Mm. Kungsträdgårds tunnelbana ligger djupt. Full med konstiga symboler. Ja, jag undrar varför. Undrar varför. Mm. Men det gäller ju att fatta att när man har sett en kuliss så ska man fatta att det är en kuliss. Man ska inte nödvändigtvis tro på att det är så där rakt av. För då, ja, som sagt. Man kanske kan läsa på lite då, jag vet inte. Jaha, inför USAs president Joe Bidens besök i Saudiarabien på fredagen meddelar kungadömet att man öppnar sitt luftrum för alla flygbolag. I klartext betyder det att Saudiarabien häver sitt långvariga förbud mot israeliska flygningar över landet. Biden har i dagarna besökt just Israel och kommer bli den första amerikanska ledaren som flyger direkt därifrån till Saudiarabien. Öppnandet är ytterligare ett steg mot normalisering av relationerna mellan Saudiarabien och Israel. Vita huset är inte sena med att ta åt sig äran i det här alltså. Det här beslutet är resultat av att presidenten under många månader har fört en ihärdig och principfast diplomati gentemot Saudiarabien som kulminerar i dagens besök, säger USAs nationella säkerhetsrådgivare Jake Sullivan, som är inblandad i en hel del olika saker i ett uttalande efter beskedet. Är det inte fantastiskt? Jo, det är faktiskt lite fantastiskt, det måste man säga. Alltså, det är lite synd om honom helt enkelt. Måste man faktiskt också säga i det här. Och ja, det här med ansvarsutkrävande för ja advokater och så alltså. Mm. Och den här iranien som är dömd där alltså. Mm. Man säger inte så mycket om de här grejerna som hände i Sudan. Det är inte lika viktigt eller? Kanske inte värda lika mycket. Svenska friidrottsledaren drabbade av covid, och det är ju fantastiskt. Det innebär att man alltså införskaffar sig fungerande tester numera alltså. Till skillnad mot tidigare där man inte hade några tester som fungerade på det sättet. De var helt, ja, det berodde helt enkelt på, som man ropade fick man svar. Ställde man in på tillräckligt många cykler så fick man det svar man ville ha, kort sagt. Mm. Det är ju lite speciellt ändå. Så, men nu har man alltså kommit till rätta med det problemet. Ja, och det här med saligheten då i de här politiska sammanhangen, det får man ju nästan se lite annorlunda också. Man kan säga så här, Joe Bidens besök i Saudiarabien kan tolkas som en stor seger för kronprins Mohammed bin Salman, alltså MBS. Den amerikanska presidenten hoppas på mycket men har mindre att vinna alltså. Det här är Svenska Dagbladet. Ja, som presidentkandidat var Joe Biden tydlig här då. I händelse av att han blir president skulle han låta saudierna betala priset och göra dem till den paria det är alltså. Det är det han menar alltså med de här, den här fina diplomatin som han har kört på senare tid alltså. Ja. Mm. 20 månader senare befinner han sig på 4-dagsturné i Mellanöstern. Amerikansk tv livesänder varje ögonblick från Air Force Ones landningar på utländsk mark till handskakningar som presidentens doktor avrått ifrån alltså. Och vi får väl inte bli förvånade så här i coronatider då. Eller nya sådana här, vad var det, Ninja Turtles va? Ja, Ninja-viruset och var det zombieapokalyps virus också kanske. Ja, whatever. Ja, och som sagt, inom ett par dygn möter Biden då, eller underrikesporslin, i Saudiarabiens kronprins Mohammed bin Salman, mannen som den amerikanska underrättelsetjänsten sagt ligger bakom mordet på journalisten Jamal Khashoggi. Biden beslutar själv att släppa en hemligstämplade CIA-utredning som slog fast sambandet, som kanske inte var så där alldeles glasklart då, om man uttrycker sig lite
hovsamt. Mötet kan tolkas som en stor seger för kronprinsen. För Biden utgör en stor risk, liksom hela turnén ett politiskt vågspel inför öppen ridå. Och ändå så väljer han att göra det här. Han har alltså allt att vinna och inget att förlora nästan, skulle man kunna säga. Så illa till det alltså. Resan sätter fingret på allt presidenten vill förskjuta fokus från. Det skyhöga oljepriset och administrationens oförmåga att påverka det. Israelernas minskande förtroende för Biden i jämförelse med Trump. De dubbla signalerna det sänder, att först omtala saudierna som paria och sen förära dem ett besök. I Washington Post, samma tidning som Khashoggi skrev för alltså, försvarar Biden sitt beslut att åka. Kontentan att amerikanerna har allt att tjäna på en stabilare region, eller mer stabil region. Ja, stabilaste. Det här med att komparera liksom. Ja, men det är möjligt att svenska medier vet vilken framtid som stundar alltså. Och det kan väl vara lite som Evo Morales säger. Det är nog inte bara i Bolivia måste ha ett annat medieklimat. Det måste vi ha här också. Och ja, vi får väl se helt enkelt. Ja. Men presidentens chanser att uträtta några större diplomatiska bedrifter anses alltså vara små. Hans egen stab har gjort allt för att spela ner förväntningarna inför avfärden på grund av det här då. Och förhoppningen är ändå att Biden ska förmå Saudiarabien att producera mer olja och det ska få priset att sjunka. En vädjan saudierna hittills ratat och enligt uppgift är fortsatt ointresserade av att möta. Alltså, saudiernas relationer till både Kina och Ryssland har stärkts och saudiska tjänstemän har sagt att man inte tänker överge några allianser. Några eftergifter på mänskliga rättigheter området är inte heller aktuella enligt detsamma. Det planerade försöket, och det kan man väl nästan förstå, va? Det är väl ganska, om man nu har då kärnan i Mellanöstern här med det här Saudi Ericsson som vi har på ingressen idag, eller på bilden. Om det är själva kärnan i det här, då måste man ju ha liksom ett mothåll. Ja, vad ska man säga, lite stöd för argumenten helt enkelt. Ja, men då tar vi saudisk rättvisa alltså, om det ska vara på det här viset. Om ni inte vägrar, eller om ni bara vägrar att samarbeta, va? Då tar vi den vägen istället. Och det kanske är liksom, kan ju få skapa viss avhållsamhet i tanke från olika saker. Ett alternativ som inte alltid kanske är så där trevligt helt enkelt. Ja, och utrikespolitiskt står alltså mycket på spel alltså för USA i det här. Och ja, detsamma gäller inrikespolitiskt, både i väljaropinionen och internt i det demokratiska partiet. Mötena med israelerna riskerar att spä på splittringarna mellan den israelvänliga falang som Biden själv tillhör och det är allt fler partikamrater som allierar sig med Palestina och drar Alexandra Ocasio-Cortez där till exempel då, och drar paralleller mellan palestiniernas kamp och afroamerikanernas strävan efter rasrättvisa i USA. Demokraternas stöd för Biden är ljummet. Bara 26% vill se honom ställa upp nästa presidentval medan 64% föredrar en annan kandidat. Av ett färskt tv-klipp att döma gör presidenten allt för att förtränga uppgifterna. Till en reporter svarade Biden, read the polls, Jack. Ja, det är ju vad det är här nu alltså. Och på hemmaplan så har Biden skällt på bensinmackägarna för att ta överpriser vid pumparna och sagt åt dem att sänka priserna. Och det här med drivmedelspriser, ja, svensken har en viss insiktströghet i vad det här handlar om. Och vi har försökt köra fram det där lite grann. Vad är det som, hur går det till egentligen när det här ökade cirkulerade mängden betalningsmedel verkar prisdrivande alltså? Hur exakt ser mekanismen ut? Alltså, det är ju liksom ingen, vad ska vi säga, marknad eller aktion i Backhorva eller Knohult eller sådär. Alltså. Det är ju inte det. Alltså, hur ser det ut? Hur går det till liksom? Det är ju liksom det. Och det där, när det här börjar bli så många människor som ser att det här, så här kan det inte vara liksom. Det där, och så kommer ju den här utbud och efterfrågan liksom, okay? Utbud och efterfrågan, ja. Är det på betalningsmedlet så snackar då? Eller vad menar du? Sådär.
det där är ju lite konstigt. Vem är det som styr det där då? Mm. Är det Riksbanken nu? Nej, det är ju inte det. Utan det var ju det här med att bankernas pengar styr en ekonomi som kontrollerar politiken. Det var ju det liksom som var problemet då. Mm. Men att kunna de här olika grundläggande enkla teserna, det tar ändå tid att få folk att förstå alltså. Det tar ändå tid alltså. Högsta domstolen stoppar utlämning till Turkiet. Mannen riskerar förföljelse alltså. Och ja, det är klart att Turkiet blir naturligtvis väldigt glada och förtjusta i det här. Och det här sker ju samtidigt som det här med Iranien. Mm. Kanske de kan enas kring någonting. Kanske de kan enas kring att Sverige är jordens skithål. Mm. Ett svart hål, sa kineserna, när det kom till pandemin. Mm. För övrigt har de ju sagt att den senaste tidens svårigheter och tråkigheter beror på att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Det kan ju vara en sån sak också som är med i det här. I det ekvationssystemet, menar. Det kan ju vara så. Mm. Man kan ju tro det i alla fall. Ja, eller också kan det vara så faktiskt. Det är bara så. Ja. Som sagt, viktigt att bidra till ansvarsutkrävande i dagens juridik. Och den här Stauffer som snackar för Civil Rights Defenders då, han glömmer ju alltså den här befolkningen i Sudan. Och det kan man ju tycka liksom, ja, det är ju lite eljest alltså, faktiskt. Mm. Nonananism, det kan man ju säga. Och tre fingrar pekar ju, så att säga, åt andra hållet. De tre alltså. Ja, det är ju som det är helt enkelt. Och det är nog bättre att peka med hela handen om det är så. Och inte så småpeka så där, peka finger. Mm. Det är det faktiskt alltså. Mm. Så, och ja. Det är ju liksom. Det är ju lite tråkigt egentligen att det fortfarande är många, kan man säga, som inte vill alltså. Och den här viljan alltså, den är ju jätte konstigt grundad, vad beror det på? Men det är bara att alternativrörelsen är maktgalen. Men nu sa inte jag att den är homogen, det sa jag inte. Det finns säkert rätt många där som är bara tycker att det är en annan chans än den de missade tidigare. Mm. Mm. Ja, vi har ju Marcus Oskarsson att luta oss på. Och han blev ju då, tyckte det var väldigt viktigt med det här med Ivana Trump, alltså Ivankas mamma. Ja, det där är ju lite som det är. Och ja, han är lite speciell den där, får man nog säga. Jaha, och en brittisk specialstyrka misstänks ha dödat civila i Afghanistan. Och är det här otur eller är det något annat? Eller? Det är BBC också. Ja. Är det bara otur? Eller vad är det här för något? Ja. Det kommer upp mycket saker i ljuset alltså. Och som sagt, Italiens dråplige Draghi där, han vill avgå men presidenten vägrar. Det är ju lite udda, får man ju säga. Faktiskt. Ja. Ja. Och i september får italienarna välja mellan att betala elräkningen eller köpa mat alltså. Säger ex-minister Conte i det här sammanhanget. Ja. Jaha, ja. Det är ju lite sådär. Och Facebook kommer prova att låta användare skapa upp till 5 profiler alltså. Mm. Och man kommer inte behöva använda den verkliga identiteten. Ja. Vad säger annonsörerna om det här? Alltså? Betalar folk för det där då? Nej, det gör de inte. Det gör de inte. Det drar åt andra hållet bara. Ja, det ser allt mer ut som att Donald Trumps förvärvsbolag kommer gå en ljus framtid till mötes. Och man förstår ju inte riktigt sådär, vad då förbjuda bottar?
när man tillåter det här, och sen kan det finnas så mycket bottar som helst. Det går ju inte att säga något om. Men vad säger annonsörerna? Vad säger annonsörerna? Man kan säga att flödet kommer bli speciellt i alla fall. Ja, så är det. Och Alberta i Kanada där säger nej till Trudeaus diktatur alltså. Och de har hittat en väg runt Justin Trudeaus diktatoriska politik alltså. Och lösningen är då Alberta Sovereignty Act och suveränitets akten då. Albertas konservativa har alltså hittat den diktatoriska lösningen alltså. Och det kan ju vara bra. Eller lösningen på hans diktatoriska fasoner alltså. Nu blir det lite tjurigare här för det här gänget. Men nu å andra sidan kan man ju säga så här, det är ju väl bekomme helt enkelt. Och det måste vara så här, det måste bli så här för optikens skull, det går inte annars faktiskt. Och vi sitter ju liksom mest och kör runt nu som vanligt sådär. Och nu börjar så att säga amerikanska medier på en bredare front tala i termer av det vi pratar om också här i... Att det här är liksom ett folkbildningsprojekt och det bygger på en stingoperation och det måste ske i en viss ordning och det finns en viss jurisdiktion i botten i det här. Det finns militära lagar och krigslagar alltså så här och så vidare och hur man måste förhålla sig i olika sammanhang i den här delen. Och lite så här speciellt som sagt med Skandinavien som vi inte har maktdelningsprincip och sådär utan vi har någonting som heter folksuveränitetsprincip och det blir ju lite annorlunda då. Hela systemen är ju bara skit alltså, rakt av. Det är riktigt, det är inte så att omvärlden gjorde på sitt sätt och sen gjorde Skandinavien på sitt sätt. Och sen har vi jordens mest korrumperade globalistföretag. Och det sker helt och hållet utan att det finns någon korruption i statsförvaltningen. Ja, ni hör själva alltså, det är precis som det är alltså. Och jag tycker faktiskt det är rätt så trevligt det här nu när man säger då i olika medier då, att till exempel att hela Donald Trumps presidentskap har varit en militär stingoperation alltså, som har tagit sikte på vad som ska hända efter det här valet när han då förlorar eller då inte vinner då, hur man ska uttrycka det där, det beror lite på så, men i alla fall alla förstår liksom att Joe Biden fuskade va? Och det var själva poängen för att så att säga rota ur den här jävla rötan. Sådär. Ja, det är lite som det är alltså. Och Ukraina kapar banden med Nordkorea alltså. Ja, vad ska man säga egentligen? Det är ju liksom Nordkorea, häpnadsväckande nog så erkänner man de här två Donbassrepublikerna och deras oberoende. Ja, vi betraktar det här som ett försök från Pyongyang att undgräva Ukrainas suveränitet och territoriella integritet, sa det utrikesministeriet i ett uttalande på onsdagen. Och ja, de här bärarna som Nordkorea har, kom inte några av dem från Ukraina? Kanske Kim Jong-un vet jag också. Så dumt. Så jävla dumt. Men det blir ju fel på slutet. Men de kanske visste tidigt att det skulle bli fel på slutet. Vänta. Kanske någon planerade att det skulle bli fel på slutet för någon annan. Jaha, så ja. Några tyckte att de flaggade upp kärnvapenhotet. Nu jävlar, nu kan vi köra liksom. Ja, jag vet inte. Uttalet kommer i alla fall hur som helst efter att Pyongyang på onsdag bekräftar att man officiellt erkänt självständighet för republiken Donetsk och Lugansk som bröt sig loss från Ukraina kort efter kuppen 2014 i Kiev. Ryssland erkände sin självständighet, deras självständighet i slutet av februari och Syrien följde efter förra månaden. Rysslands president Vladimir Putin nämnde behovet
av att skydda folk i Donbass som en av anledningarna till att trupper skickades in i Ukraina den 24 februari. Ja, det kan man ju sympatisera med faktiskt. Sådär, och ja, det här med dieselpriset för, ja, det kan man nog säga är ett tecken på dåligt omdöme från min sida helt enkelt. Ja, sådär. Och hur exakt ser den mekaniska funktionen ut som gör att en ökad mängd betalningsmedel får prisökningseffekterna? Är det som aktionerna i Backhult eller hur fan fungerar det där egentligen? Och press på Riksbanken att agera snabbt. Hur går det till? Eller är det som det här med, man säger då att det är någon form av närmast kartellbildning eller oligopolverksamhet då som pågår inom livsmedelshanteringen och livsmedelsindustrin. Mm, dagligvaruhandeln. Handel egentligen, vad skapar det för någonting? Det skapar bara en enda sak alltså. Skapar fördelning. Sen hur den ser ut, det är en annan och ja, underliggande fråga, eller så här överliggande i alla fall. Efterkommande. Mm. Men fördelning är i alla fall en del. Sen kan man påverka den här fördelningen på olika sätt naturligtvis. Och det ska man inte tro att man inte gör därför. För det, så är det bara. Handel skapar ingenting annat än fördelning. Mm. Hur den fördelningen ser ut sen. Det är liksom beroende på. Ja. Men naturligtvis, vad är en handelshögskola? Det är en kyrka. För enskild vinstmaximering. Det finns väldigt lite handel på jorden. Någonsin ens alltså. Som har byggt på. Eller bygger på. Altruism. Enskild nytta. Enskild nyttomaximering. I grunden. I det här. Men som sagt. Det är dags att ta ett steg. I det här. Människan måste utvecklas. Individen måste utvecklas. För bara individens utveckling kan skapa samhällets utveckling. Så är det också. Ja, det är ju lite som det. Och det har ni väl hört nu. Mig orera om rätt mycket skulle jag vilja påstå. Jaha, och vad ska man säga? Barnhem och institutionaliserad korruption. Alltså det är ju, ja, det här med ja, att man utnyttjar barn och håller på alltså. Mm. Och det här är ju enorma stora procentandelar av den totala traffickingverksamheten som utgörs av barnhandel. Mm. Det ska man tänka på. Och i det här finns då den här fantastiska organisationen Planned Parenthood alltså. En svensk draksådd liksom över planeten. Ja. Det är för jävla sjukt alltså. Det är Sverige, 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 Sverige överallt hela tiden. Om, ja. Det är ta mig fan alltså. Så illa. Jaha, Linde hoppas på ett turkiskt ja. Före nyår. Ja, det får hon väl hoppas på egentligen. Det är så. Och ja. Regeringen hoppas på att Turkiets parlament senaste årsskiftet ska kunna ratificera Sveriges och Finlands medlemskap i militäralliansen NATO. Och man får nog kanske säga som så att ja, det går inte att vara säker på det, säger Linde heller. Alltså. Och ja, det verkar bli tjurigt nu med den här nobba och lämna ut den här gulen figuren. Det verkar inte vara så där skitpopulärt kanske. Nej. Och tänk om det börjar bullra nu då. Kanske måste det till ett sånt där scare event ändå alltså. För att få liksom befolkningen att skita i brallorna alltså. Mm. Måste minnas. Här. Mm. Samma sak det här med vaxet liksom. Det är frivilligt trots allt alltså i grund och botten. Ja. Det går inte att stämma dem. Nej. Det här är mycket speciellt alltså.
Och som det som är barn alltså måste bränna fingrarna för att de ska fatta att de ska ge fan i att stoppa dem i elden. Mm. Men har man så jävla kvalificerat dåligt omdöme att man skjuter i sig saker som man inte har en jävla susning om innehållet av. Mm. Och det blir man rådd till att göra av ett gäng som med ett minimum av undersökande verksamhet kan fastställas till att vara minst sagt moraliska haverister. Just de också. Ja, men den här jävla pundarmatti liksom. Tengil. Och så vidare. Ja, men vad kom igen liksom. Hur kan det bli så? Och sen stoppar man dit ungarna också. Ja, men då ska man inte ha några ungar om man är så jävla omdömeslös. Det är bara så. Det är ju liksom det det handlar om. I det här. Och att det försvinner saker ur registren här. I de här sammanhanget. Ja. Lycka till. Har man visat prov på så satans dåligt omdöme. Ja, då är det ju liksom vad det är. Och man kan säga så här. Har man inte ens visat prov så mycket, på så mycket omdöme. Att man har kommit på kant med det här jävla skitsystemet. Som ändå är så uppenbart korrumperat över hela planeten. Ja, då kan man ju faktiskt fundera på hur man ska bli behandlad sen. Och man ska inte dra för stora växlar över hur positiva människor kommer att vara. Mm. Som sagt, det kommer finnas två typer. Det finns de som har försökt och som har gjort något. Och så kommer det finnas alla andra. Mm. Och det är bara det. Ja, som sagt, ja, det där med NATO, det är ju lite beroende på vad som är vad här nu. Och det, nu har vi avtal med olika länder som Hultqvist har ordnat också i det här. Och frågan är som sagt vilken jurisdiktion som gäller egentligen i de här sammanhangen just nu. Såväl globalt som internt här i Sverige. Det är ju som det är alltså. Mm. Det är ju som det är. Twitter låg ner igår, ligger ner idag. Och det säger väl någonting kanske. Kan man säga också. Och jag vet inte. Glassproducenten General Mills. Lite likt Milly där alltså ändå. Ja, och i alla fall det handlar om Häagen-Dazs vaniljglass som på grund av kvalitetsbrister hos en vaniljextraktleverantör meddelar bolaget. Det handlar alltså om etylenoxid. Det är där som rör sig i tankvagnar på svenska järnvägar. Ja, men vad i helvete? Vad går det åt till? Det är inte så att de har lagt ner massa energi på att fördumma befolkningen. Utan det här gänget som är tvungna att hålla på som de gör nu. De har alltid verkat för att människor ska förstå mycket. Utbildningen har gått ut på det helt enkelt. Att de ska bli kloka, ifrågasättande människor. Jag menar, man får ju säga så här. Vad som nu framträder räcker långt och väl alltså. Till att konstatera att om de inte har upptäckt vad som försiggår själva, då är de så kategoriskt olämpliga för sin uppgift. Så det bara finns ju inte alltså. Och har de vetskap om vad de håller på med, ja då är det ju som det är liksom. Och ingen deras alternativen utgör ju egentligen någon skillnad gentemot det andra. Det blir ju bara samma sak. Om man är dum i huvudet och fattar det eller inte, det är ju liksom, ja, jaha. Ja, men då så. Mm. Det kan man snacka om rätt så tvivelaktiga figurer helt enkelt. Och en liten lockdown inom kort så kommer ju klart hjälpa till med utvecklingen på traven. Det handlar om passen som samlas på hög och tusentals som inte har hämtats ut alltså. Och ja, det här passamordnandet alltså som polisen håller på med. Alltså det finns sådana här passamordnare alltså. Det finns ju märkliga typer i de sammanhangen, det måste man ju säga alltså. Och dessutom är det ju så här då med de här passen då, de finns ju i någon mån också kopplade till röstlängderna som skattemyndigheterna har.
De där röstlängderna är en evigt återkommande fråga i tider som dessa alltså. Den som kontrollerar de där röstlängderna kontrollerar valen hur säkert som helst. Mm. Och att vi skulle förbjuda poströstandet i det här enorma landet, nej, det kan ni ju glömma. Alltså. Det kommer ju inte att hända. Varför inte? Mm. Legitimation och röstlängderna, det verkar vara en bra grej kan man tycka. Mm. Men nej, det kan finnas poströster. Mm-hmm. Ja, ja, det ska det göra, ja. Det ska det göra. Mm. Ja, vad kan det bero på, som sagt. Men hur som helst då, så säger man då, om man inte hämtar ut den där inom en viss tid, så kommer de där att förstöras. Mm. Vad händer då, då? De där röstlängderna, det är ju lite... speciellt, men det där blir efter valet. Det här med valet, det där med att rösta, ja. Hur blir det egentligen om vi inte har kontroll på röstlängderna? Blir det bra då? Ja. De här systemen går inte att manipulera, det vet vi ju. Och det har inte gjorts någon gång. Nej. Fast man har fastställt just nu då i en amerikansk delstat att det har fuskats något för jävligt. Ja. Och det lär inte bli mindre av den typen av information i vad som nu kommer. Nej, det kommer det inte bli. Ja, jag vet inte. Jag vet inte. Jag vet ju inte så mycket uttaget som jag låter. Ja, ja. Jaha. Och Skatteverket ska ta över ansvaret för ID-kontroller vid tilldelning och förnyelse av samordningsnummer. Det föreslår regeringen i proposition till riksdagen, rapporterat TT. Samordningsnummer tilldelas personer som uppehåller sig i Sverige, men som inte är folkbokförda i landet. Förslaget innebär bland annat att samordningsnummer delas in i tre nivåer, styrkt, sannolik eller osäker. Dessutom ska personerna vara skyldiga att överlämna ID-handlingar och fingeravtryck samt låta sig fotograferas för att styrka sin identitet. Styrkt, sannolikt och osäkert, ja. Nu är det tryggt på riktigt. Ja, när man inte kunde få det dummare så kommer Damberg med det här då. Alltså. Det är ju fantastiskt helt enkelt. Mm. Och det där är ju liksom rätt så avgörande för man ska kunna säga vilka människor som vistas i landet. Och de här människorna som har fått, då, de kan ju beviljas ja, olika tillstånd och medborgarskap och finnas i röstlängder och så vidare. Kan det vara så att man har använt det här så att det är i system under väldigt lång tid alltså? Kanske det inte är fullt så många människor i... eller så att säga ur ett fysiskt perspektiv som vistas i landet som det är ur ett administrativt perspektiv. För de där pengarna går ju liksom och ja, då kan man ju säga att det kan man ju använda som ett självspelande piano sen. Mm. Man kan ju ha ett gäng. Det var ju någon som hade 93 identiteter såg jag. Ja. Det blir lite fusk då nästan. Mm. Verkar vara ju satt i system dessutom konstigt. Det fungerar. Att inte myndigheterna upptäckte det. Kanske var meningen att de inte skulle upptäcka det. Kanske de vet det själva att de inte ska upptäcka det just. De här ska de inte kolla. Och så vidare. Mm. Och så städar vi lite grann bland de som är lite busiga. Så ser det ut som vi gör något. Ja, jag vet inte. Ja. Det är lite konstigt alltså. Som sagt, misstänkt dataintrång hos Folkhälsomyndigheten, vaccinuppgifter om barn har spridit alltså. Och Folkhälsomyndigheten har upptäckt ett misstänkt dataintrång, uppgifter om barn under 12 år har vaccinerats mot covid-19 har publicerats på en hemsida. Det skriver myndigheten på sin sajt. I de publicerade uppgifterna framgår datum för vaccination, typ av vaccin och personnummer för omkring 800 personer i Sverige. Vi ser mycket allvarligt på det här. Vi utreder nu händelsen och vi samverkar med andra myndigheter för att få reda på vad som har hänt, säger Lisa Brovers, avdelningschef på Folkmyndigheten. Händelsen är anmäld till polisen som integritetsskyddsmyndigheten. Och vi kan väl säga då i alla fall återigen det här med IQ-tester och så vidare. Alltså, man kan nog misstänka att lämpligheten som vårdnadshavare kommer att möta ljuset av verkligheten i de här sammanhangen alltså. Mm. Det där är ju konstigt alltså. Men som sagt, det är också en fråga, hur mycket människor finns det egentligen i det här landet och vem vet det?
Och varför är det på så vis? Det är väl inte så att någon skulle kunna tänka på att det här ska man kunna dra nytta av ur allt ifrån enskilda nyttomaximeringsperspektiv till större politiska perspektiv för att skapa olika typer av polariseringskulisser i det här till exempel. Eller ur rent ekonomiska perspektiv att driftsätta likviditet i realekonomin. Mm. Genom konsumtion då. I det där. Mm. Det finns ju en rad olika sätt att se på det där som är speciella helt enkelt nu i det här läget. Och Saab tecknar ramavtal med försvarets materielverk. Och vad ska vi säga? Sverige har försörjt den familjen som så att säga, äger Saab under evärdliga tider alltså. Och nu gäller det alltså området övnings- och simulatorsystem alltså. Och ja, såklart alltså. 340 miljoner kronor är också pengar. Vad ska en stackars flicka göra? Helt säkert alltså. Och ja, som sagt. Svenska befolkningen får faktiskt ta och lyssna lite på Carl Gerhard. Man tycker ju det. Och om den här Durham-aktuelle Danchenko då var avlyssnad redan 17. Så var uppenbarligen stingoperationen igång redan då, vilket reser frågan om vilka de möjligheter som låg bakom den här operationen alltså. Och det kan vi ju konstatera så här dags att det är då Donald Trump och den amerikanska militären som ligger bakom det där. Det går ju liksom inte att diskutera om så mycket alltså. Och ja, om den då var igång då 17 så kan vi lugnt konstatera att parallella operativa faser har pågått sedan många år tillbaka tidigare alltså. Och som sagt, det är liksom inget svårt att ta sig ner till det här, ja, 90-talet alltså. Mm. Och att då, vad ska vi säga, Boris Jeltsin då utsåg Vladimir Putin i de här sammanhangen. Det behöver ju inte nödvändigtvis bara ha varit grundad på slumpen, om vi uttrycker oss som så då. Så, men man har ju så att säga, och inte... För en 2012 så hade ju Ryssland då någon strategisk interoperabilitet. Alltså man hade ingen möjlighet att föra en utrikespolitik värd namnet egentligen förrän dess. Så. Mm. Och när Donald Trump blir president så sätter man scenen då för... Så att säga själva slutfasen då i det här. Det som ska ske efter valet 2020. När den djupa staten ertappas med de här valbedrägerierna. Och all annan skit som den djupa staten håller på med exponeras. Så kan man säga. I stora drag nu alltså. Men som sagt, redan 1931 så förstod man vad införandet av Bank of International Settlements skulle innebära för någonting. Mm. Så är det. Och det moderna kriget består av de parametrar och komponenter som det består av och ingenting annat. Ja, det här är ju lite udda kanske. Med, ja, det är rätt originellt. Alltså djupet blev djupare helt enkelt i den här delen. Så är det bara också. Ja, och vad ska vi säga? Myndigheterna i Egypten, Turkiet och Saudiarabien har alltså uttryckt sin önskan att gå med i BRICS nu då. Och det är klart att det blir ju inte sådär jättebra för västerländska intressen då alltså. Det blir ju sämre helt. Ja. Man hamnar där man hamnar helt enkelt. Och... kärnkraft är inte solkraft. Att de svenska Europaparlamentarikern röstade Socialdemokraterna, Vänsterpartiet, Miljöpartiet och Centerpartiet nej till att låta kärnkraft och naturgas klassificeras som hållbara energikällor. Socialdemokraternas EU-parlamentariker Jytte Guteland debatterade frågan i parlamentet. Det är obegripligt att lägga kärnkraft på samma nivå som sol- och vindkraft.
och har strängare kriterier för biogas än för fossilgas alltså. Och det här med fossilbegreppet är också en sån här grej som det finns många begrepp i de här sammanhangen. Det är som inflation och så vidare. På bankprosa eller ekonomiprosa. Det är ju så. Det här måste man faktiskt sätta sig in i alltså. Och nu kan man ju säga att nu stiger temperaturen i den här klimatdebatten helt enkelt. Nu börjar man faktiskt från vanliga hormedierna angöra bryggan, angöringsbågen. Men man börjar så att säga närma sig problemet. Vad är det här för någonting egentligen? Sådär. Ja, vad ska vi säga? Ericsson rasar 10% alltså såklart. Och ja, igår. Det var ju som sagt, var förvånande det här. Och vad kan det bli av allt det här egentligen? Man vet ju inte. Ja, det är ju tydligt i alla fall. Och jag vet inte vad jag ska nog säga. Det här med Jan Eliasson och det här alltså. Varför publiceras han nu helt plötsligt? Han är ju liksom känd för att vara, i alla fall i de kretsarna. Det är liksom ingen som, man behöver ju bara visst att en stund så, när det ska snackas skit om någon så blir det han alltså. Ja, och ABB då, gamla ABB-landet Schweiz, alltså återstarta gamla kärnkraftsreaktorer. Hur är det med det där egentligen, kärnkraften och radioaktivitet och så här prylar? Är det någonting som, ja, jag vet inte, konstigt alltså. Riksarkivet håller på med underhållsarbete på webbplatsen. Sökning, bildvisning och andra funktioner kan påverka. Vad ska de göra för någonting då, tror jag? I sådana här tider. Kan det vara så att man tänker slå upp portarna på något vis? Hjälpa till lite kanske. Kan det vara tesagt? Jag vet inte. Det brann en gång i tiden i alla fall på 3 kronor. Så var det ju. Så var det ju. Ja. Och Erdogan får nyckelroll för att övertyga Putin, säger, skriver man i Svenska Dagbladet här, och det handlar om de här vetetransporterna. Ja, det är nog lite speciellt faktiskt, måste jag säga. Ja. Prishöjningar på livsmedel och el tvingar folk att låna så att penningmängden ökar, nu förstår jag egentligen. Sådär alltså. Det här med inflation, vad är det för någonting alltså? Ja. Ja, och sen kommer Carl Bildt in på kärnkraften. Och 1954 startade Sveriges första kärnreaktor under Kungliga Tekniska Högskolan. Sen byggde man den ute i Farsta också. Alltså, man var inte så här superrädd för strålningen ändå då. Ja, och då fanns det ju båtar redan. Så, det var ju konstigt, den här senare teknologin alltså, som man pratar om. Den fanns ju redan på 50-talet med den här USS Savannah. Ja, det var ju speciellt alltså. Faktiskt. Ja, och Ryssland går inte så bra för Ericsson alltså. Ja, det där är inte bra alltså. Ryssland smäller mot Ericsson 1,2 miljarder. Ja. Vi får se vad det landar på helt enkelt. Vi får se vad det landar på. Det är ju liksom som det är. Många saker i Tokyo. På tv häromdagen så var Vladimir Putin president för Ukraina. Stod det. De textade fel liksom. Ja, jag vet inte. Det är ju lite udda där, får man nog säga. Korruptionen i EU. Och oroar, höll jag på att säga, men korruptionen i Sverige oroar EU faktiskt. Och ja... Det står uppmaningen alltså, det här har ingen politiker sagt något om, alltså kriget i Ukraina tar som exempel behovet att göra rätt alltså. Och det måste, ja, vi kan bara vara trovärdiga om vi, vårt eget hus i ordning, anser man från EUs håll. Och mellan raderna syns tydliga pekfingrar till länder som framförallt Ungern och Polen, där EU-kommissionen redan i flera år
oroats över hur domstolar och massmedier allt mer hamnat i knät på de styrande. I årets rapport välkomnas förbättringar och insatser i flera länder när det gäller skötseln av domstolsväsendet, mediefrihet och kamp mot korruption. Samtidigt konstateras att 68% av de tillfrågade i en stor opinionsmätning bland EU-medborgare i alla medlemsländer anser att korruptionen är utbredd i deras land. Allra värst är det i Grekland, om man ska lita på invånarna. Där nästan 100% anser att korruptionen är väldigt eller ganska utbredd. Ja, i vissa medlemsländer drar utredningarna åtal i korruptionsfall ut på tiden och utslag saknas fortfarande, särskilt i fall med inblandade på hög nivå, konstateras i den här EU-rapporten. Alltså, Sverige svarar 32% i undersökningen att korruptionen är väldigt eller ganska utbredd. Det är 8 procentenheter färre än i liknande mätning 2019. Alltså, ja, det blir ju bättre då. Till skillnad mot EU som helhet, där politiska partier och politiker ses som de mest korrupta, anser de tillfrågade i Sverige dessutom att korruptionen är vanligast i privata företag. Trots de höga siffrorna svarar ändå 94% av alla tillfrågade EU att under det senaste året varken själva har varit med om eller varit vittne till korruption. Särskilt i fokus i rättsstatsrapporten har i år lagts på situationen för public service journalistik i medlemsländerna. Skyddsåtgärder är nödvändiga för att skydda deras oberoende offentliga medel. Ja, årets rapport innehåller för första gången också särskilt framtagna rekommendationer för varje EU-land. Avslutningen är konstig. För svensk del manas exempelvis till fortsatt utredande för att stärka domstolsväsendets oberoende. Handlar om det svenska rättsväsendet alltså. Dessutom uppmanas i ökad kamp mot mutor utomlands. Bland annat genom bättre åtal och domslut. Jaha. De verkar vara något på spåren. Eller? Det verkar som att de är på någonting på spåren alltså. Och kan Sverige säga nej? Nej, det blir nog svårt. I den meningen. Ja. Han var den sämsta dagen i Jakob Wallenbergs liv. Då hade det varit Brexit va? När skiten ramlar ihop, då lär han inte vara så nöjd. Nej, det tror jag inte. Faktiskt, ja. Det finns inget utrikesdepartement som klarar sig utan en underrättelsetjänst, minns han. Jaha, ja. Ja, det finns ingen underrättelsetjänst som klarar sig utan en telekominfrastruktur. Alltså. Ja. Ja. Och det, när det visar sig att Aftonbladet säger att Kreml vi har dödat 5 svenskar i Ukraina. Och då förlitar man sig på de här. Utrikesdepartementen. Som ändå måste ha kontroll på telekominfrastrukturen. Ja, men det är ju som det. Alldeles jävla helt säkert alltså. Som sagt, stridspiloternas avhopp stapar kris i försvarsmakten och därmed så har vi väl gått varvet runt. Men vi kan ta det lite där med att börja med de här barnen också. Så där. Man säger då, herr Blinken då från amerikansk sida, han säger att barn tvångsförflyttas och adopteras bort i Ryssland. Och med det sagt så kan man väl säga, ja, det beskriver väl situationen vi befinner oss i just nu. Och vad det är som håller på att hända i vår omvärld. Det är fantastiska tider. Det kommer att bli helt otroligt här. Helt otroligt kommer det att bli. Och många människor kommer naturligtvis att bli väldigt besvikna, väldigt ledsna, väldigt frustrerade i det här. Så är det också. Men det gäller nu att hålla fanan högt. Det gäller att hålla lampan lysande, helt enkelt. Sprida ljuset från verkligheten. Ni ska ha ett stort tack för allt ni gör. Och med det så hörs vi när helst det händer något. Men dock senast måndag. Och så får jag önska herrskapet en riktigt trevlig helg.